En del menar att ett samhälle endast är synligt underifrån. Föremålen omkring oss bär på olika sociala laddningar. I Carlos Castros konst blir samtiden synlig när han laddar om objekt och bruksting, sociala relationer, historiska artefakter och vardagskonventioner. Han synliggör ett maktspel. Det mesta är historiska cykler snarare än dramatiska skeden av pånyttfödelse eller apokalyps. Latinamerikas historia är fyllt av berättelser som effektivt kan synliggöras med den metod Carlos Castro använder. Han är en skarpsynt och välformulerad krönikör över sitt eget lands utveckling och hur olika dess historia kan synliggöras. Det är i omformuleringen av den kulturhistoriska kontexten som hans konst griper tag i oss. Människotänder, tapetmönster, förkoloniala berättelser, politiska skeenden, allt talar med en ny tydlig röst.